Hej allihopa, nu ser ni mina fötter bara och nu ser ni mitt badass uppifrån. Ska jag få... Okej, thanks, jag har dem upp. Golden Jazz i Clash Royale. Spelet heter Clash Royale spel. Ska självklart. Jag vågar ge västen under videos åt mig. Oh, money! Money! Epico! Epic Game. Se där, de är bara på... Vad var det de var på? Geno. De är inte sen upp på det där. Rare. Och de kostar 400. Jag vet inte vad jag ska uppdatera. Vilka jag har mer nytta utav, men... Jag vill lägga den där. Den blir epic. Hoppas nu att den är epico. Epico. Jo, vi får genast in i sånt Clash Royale-spel. Jag laddade ner det här för att ni skulle få se när jag spelar. Bara för att ni skulle få så att Whitmer där bara och den där giganten. Som ni ser att han ska åka igen här. Whitmer och lite. Det står med samma fireball. Vi får ändå pickle. Vi har Dragon, Dragon. Vi sparar till Whitmer, den är bra, riktigt bra. Se, den där, jag attackerar sista gången på mina. Han bryr inte sig att jag tätar. Och så jag har vunnit det här redan. Det är ganska på riktigt. Alltså det är inte normalt att jag får köra med detsamma utan att ingen har attackerat min base. Och så herregud. Lite bumpigt. Vad bumpigt. Bumpigt is shit. Den där Geralt får lite stryk åt mig. Den är ute där. Det är skitfult. Den dörrar den där hur enkelt som helst se på min minifäcka. Nu lägger jag min guide dit också för den skulle dö. Av Whitmer here level. Vilka är bättre, Witcher eller no Witcher? Klart Witcher, men det var mycket bra. Jag ser där, min dragon. Och sådär. Nice. Jag kommer lägga upp Instagram och den där. Se där. Den där mördaren så vänta på att lägga vi går egentligen. Vi går plan att se här nu. Skyddning. Alltså ganska bra skydd jag visar. På vitt här. På vitt skyddar i den där. Jag zoomar inåt där nu lite. Här är alltså mina. Nu ser bättre så lägger jag ut. Där är den, så där är den. Se här nu. The lighting in the guiding. Jag hoppas ni sen ser allt vad jag gör. Chock i trådar.
Om Chucky tror att för att jag gör det här. Ja, att jag gör det. För att jag gör det här. Ding, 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 ding. Ni ser här. Vi får att andra spelaren. Good game. Jag vet att jag är crazy ändå. Så jag menar allt så att de är. Okej. Och den andra spelaren får ta kassulla. Det här är 4, nu behöver vara 2 matcher, 3 och så får ni se mig golden. Vi sparar 10. Nu där vi två hockeyrarna med prinsen och där är mina. Jag tror jag zoomar tillbaka bäst. Där är mina och där är den. Alltså, ni borde se ganska bra. Där är Witcher, eller någon Witcher-skog på planen. Ni är redan vunnit den där. Alltså herregud, jag har vunnit den där. För länge sedan har jag vunnit den. Nu ska jag inte... Jag har vunnit. Witcher och sina... armé och sådär. Skeleton-armén. Alltså hon drog ut en armé och jag vann. Herregud. Nu ännu en gång till så där likadant så. Klart har ni vinner. 10 igen. Nu får jag upp till 5. Nej, vi sparar upp till 4. Den här ger av för lite. Kanske jag fått med. Jag har redan vunnit. Jag vill en lighting. Jag dricker dämplig på båda. Tobaks. Jag kom in nu. Du där verkar gå det så här. Så den här gajanten min gajant kommer att vinna han. Kanske han. Kanske lägger mindre kanske. Nu är det. Ja. Fireball där. Exactly, perfecto. Det menar det perfekta nu. Jag har vunnit det redan och... Jag har redan vunnit det. Okej. Och vi tar 2 eller 3 där bara vi tog där. Nu har jag vunnit. Vunnit det! Skills! Jag har vunnit det. Vem var lite bra? Vad sa jag? Jag kommer få det hem. Jörn, mina pojkar gör mina klickar nolla. Kannissa. Men ni vet väl sen att det är bara